Äktenskapsannons. Kvinna sökes. Av läcker man. Med stor empati. Vad trodde du? Ja, jag såg allt att det blänkte till. Ja, hur ärlig ska man egentligen vara när man skriver såna här? Småbitter, misslyckad förlorare söker någon att plåga med tråkiga historier och tröttsam sex. Ni bör bara mellan 20 och 40. Ja, man får nog inte vara för petig. Kvinna sökes mellan 20 och 100. Är det för höga krav? Kvinna sökes gärna levande. Är kvinna för petigt? Människa sökes, helst kvinna. För långa samtal och mys framför brasan. Ja, men den var bra. Den tar vi. Vad sa jag nu? Långa kvinnor med mysig brasa. Sökes för samlag. Nej, det skriver jag inte. Nej, nu vet jag. Vem som helst sökes. Nej, inte vem som helst.